Hård kamp i 90 minuter, landar till slut i 3 poäng. Hur låter din matchanalys? Ja, den låter väl som precis som du sa, det var en hård kamp. Det var en sån här typisk match där väldigt viktig med första målet, kände jag. Jag tycker att vi mötte den motståndaren vi förväntade oss att möta. Rätt speciellt så där försvarsspel och som kräver mycket för att liksom kunna komma ur spelet bakifrån, men vi fick väldigt bra betalt för det lite längre spelet som jag tycker att vi utnyttjade väl. Vi sög upp många bollar där och skapade chanser på dem. Så. Och sen i andra halvlek så tycker jag vi har en hel del kontringar eller lägen egentligen där vi faktiskt kan punktera matchen, men vi gör inte det och då blir det ju alltid farligt och det blir ju en superfarlighet där på Ekpolo och på slutet när han skjuter över från 3 meter. Så där hade vi lite flax, det får vi vara ändå ödmjuka, men såklart jätteskönt att vinna. Vi fick se lite skiften sida på till exempel Aki Björnström. Hur känns det att kunna flytta dem från sida till sida? Ja, men det är ju, de är ju mottagliga för det och jag hoppas och tror att det är för att de är rätt trygga i hur vi ska spela. Så vi kan, lite beroende på spelarnas färdigheter, så kan vi sätta spelarna där vi känner att vi har ett behov. Och just på vänstersidan, på vår vänstersida, så kände vi att vi behövde kanske få in en lite mer defensiv ytter. De körde rätt mycket, överbelastade mycket på den sidan. Så det var bra. Och sen ger det ju oss en valmöjlighet här såklart att göra lite olika grejer. Så det är bara positivt. Milo fick nicka in ettan från en hörna från Jordan. Hur mycket har ni snackat om att kunna använda både Jordan och Seb på hörna? Ja, men lite grann, eftersom Jordan har ju en väldigt, väldigt fin fot. Han har slagit en hel del fasta i Spartak där han spelade precis fram tills nu. Så han har en väldigt fin fot som vi definitivt kan utnyttja. Och så det var ju, fick ju betalt för det direkt. Generellt då, vad säger du om hans insats? Jag tycker att han med sin liksom, man märker att han har ett, liksom, ett lite internationellt snitt i saker han gör, så det ger ju oss, han kan hålla fast bollen, han kan hitta liksom, han känner av när det är dags att överbelasta mittfältet för att vi ska äga lite boll och han positionerar sig bra i kontringsspelet, så han gör många saker som är bra. Sen har vi bara tränat 2 gånger tillsammans, så vi måste ju få lite tid att träna ihop oss i försvarsspelet och lite offensiva kombinationer och sådär, men det kommer, det är jag helt säker på. Det blev alltså 3 poäng idag efter debaclet kan man väl säga i första matchen. Hur viktigt var det att få med de här 3 poängen inför de tuffa matcherna som kommer? Jätteviktigt såklart. Vi var ju inte nöjda någonstans efter premiären, utan vi kände att nu ska vi liksom göra det här till en ny premiär. Och jag tror att det blev en väldigt speciell match för att vara omgång 2. Fantastisk bussmottagning, det vill jag säga. Alltså, det var ju galet. Alltså, jag tror att många spelare fick uppleva någonting de aldrig upplevt förut. Jag har ju lyckligtvis fått vara med om det här förut. Och sen trycket här inne och hela den här upptakten till den här matchen. Vi vet alla, i AIK så vill vi alltid vinna. Vi åkte på en plump i premiären, men har känt ett väldigt stort stöd under veckan. Redan från när vi kom tillbaka till hotellet i Göteborg så var det många supportrar där som uttryckte sitt stöd. Och det är klart, kravbilden är alltid hög, men när man får det här stödet också, då får du den där känslan av att du har lite energi till och spela 95 minuter här mot en väldigt, väldigt bra motståndare. Så vi gjorde det här tillsammans på något sätt idag och det känns bra för fortsättningen. Tack för det. Tack.